PTF, PFA eller FEP. Det låter som militära koder men handlar egentligen om smått unika ytbeläggningsmetoder för metaller till behållare och maskindelar inom tillverkningsindustrin. Det kan vara såna här eller kanske såna här. Vi ska ge några exempel. För det är så att aktörer inom allt från kemi och livsmedel till papper och förpackning har hittat lösningen på många sina problem här hos Impreglon. Impreglon has a presence in 13 countries throughout the world. This is the Swedish facility. Fluoropolymer coatings are applied here, for example, Teflon. The coatings can be combined with various ceramics and metals. The coating is sprayed onto the machine part. The part is hardened in furnaces up to 420 degrees. Then it is ready to be returned to the customer. The different coatings have a wide range of properties. Let's look at some of them in more detail. Det här gör mig lite konfunderad, för nu har vi alltså någon metallbit, vi har en vanlig jäkla pulka och så en tunna med, gissar jag, lite viktig. Mm. Vad ska vi göra här nu då? Jo, vi ska ta och visa friktion. Vad är friktion? Låg friktion, alternativt hög friktion. Och det vi har här nu är en helt vanlig stålplåt. Där du ska nu få göra ett litet test här, där du ska få se hur det känns och ja, friktionen mot en vanlig stålplåt. Jag kände på mig att det här var på gång, hörru. Så, då testar vi helt enkelt. Ja. Kan jag rubba den här? Oj, ja det kunde jag. On the uncoated plate, the traction is measured at 5 kilograms. What if the plate is coated with PTFE to reduce friction? What difference does it make? Pulkan är tillbaka, men det är alltså en annan metallbit och det här känns lite grann som en lite stekpannekänsla. Det här är framtaget då för att få så låg friktion som möjligt och det är ungefär det du säger, stekpanneliknande beläggning. Och den är ju för att minska friktionen för plastdetaljer. Ja, men vi provar. Då drar jag. The traction is now 2.5 kilograms. In other words, a 50% reduction. But who benefits from low friction? Alla maskintillverkare som tillverkar någon typ av plast eller produkt där man måste köra väldigt snabbt i sin process. Så grejen när man tillverkar ska helt enkelt kunna fara fram i produktionsbanor med mindre friktion för att man sparar pengar i förlängningen. Ja, ju mindre friktion, ju mindre slitage och ju mindre produktionsstopp har du. Let's try to increase the friction. How many kilos of traction do we need now? Det här känns verkligen annorlunda. Alltså det är lite gummikänsla på den här beläggningen. Vad är detta? Detta är en högfriktionsbeläggning. Den använder vi när vi vill öka friktionen till kunder som behöver en högre greppfasthet i sin tillverkning, om man säger så. Så jag vill gärna att du ser om du ser någon skillnad eller känner någon skillnad här nu. Absolut. Det känns som att jag får göra jobbet hela tiden nu. Ja, det är väl bra det. Okej, vi kör. Oj, det här var skillnad. With tungsten carbide on the plate, the traction is 10 kilograms. This is a 100% increase. So who benefits from high friction? Flextrus makes packaging materials for the packaging industry. They needed more friction on some of the rollers in the production process. What was the difference after Impreglon coated the rollers? Vår produktion består av komplexa maskiner och ett produktionsstopp innebär mycket extra kostnader. Vårt problem var ju att vi har valsar som driver fram vårt material. Det kan vara papper, det kan vara plastfilm. Och för att få det att driva fram materialet så måste man ha rätt friktion på ytan. Och tidigare så har vi använt olika typer av tejper. Och de måste ju bytas efterhand och därför var vi och letade efter ett företag
som kunde hjälpa oss med att belägga ytan för en mer bestående yta. The rollers were coated with ceramic, combined with a fluoropolymer for higher friction, as well as non-stick properties. Innan så fick vi stanna ett antal gånger per år och byta tejpen på valsarna. Och nu med den nya beläggningen från Impreglon slipper vi onödiga stopp. Och det har då gett att vi har sänkt våra underhållskostnader. But how do we know which coating to use to minimize friction with the customer's particular material? In other words, the material for which the customer wants to improve the friction properties. Då har vi fått fram lite high-tech-leksaker här och en fet skärm, men mitt i det så blir jag lite konfunderad över den här biten som ser ut att komma från en Tetra Pak juice eller någonting. Varför har vi den här? Alltså, många kunder vill ju veta vad vi kan få fram för lågfriktionsbeläggning och deras material, så att kunden väljer ofta att skicka material till oss för att vi då ska kunna ta fram en beläggning som har så låg friktion som möjligt. Jag börjar testa med fingrarna eftersom det faktiskt känns som väldigt lite motstånd. Och nu får vi alltså ett utslag här. Får vi ett ganska högt utslag här kan man se. Nästan upp på toppnivå här på 1,0 då. Märkligt när det känns så pass glatt alltså. Det är ju det som många gör felet, är att många känner med fingrarna och så, åh, det här var himla låg friktion. Men så i verkligheten så är det ju inte det, utan då har vi ju den här maskinen då som kan mäta mot vilka material som helst. Och i verkligheten är det ju många som har obelagda metaller, så vi testar med en bit aluminium här då. Mm. Ser man här, det är ju hyfsat Hallå. Lågt ändå, det ligger på ungefär 02. Men då kommer det stora testet här då. Se om vi har lyckats. Lågfriktionstest börjar nu. Hallå, ja, vilken skillnad. 50% under föregående mätresultat. Så med den här beläggningen så fick vi direkt en halvering alltså. Men alltså, om jag som amatör blir så förvånad, hur reagerar dina kunder när de får se de här testresultaten? Alltså, de blir ganska förvånade att med ett sånt här enkelt sätt kunna mäta friktionsminskningen på just deras material. Inte generella material utan på just kundens egna material, vilket är väldigt enkelt att göra på det sättet. It may be a good idea to increase or reduce friction in machine parts like sealing arms, guide rails, folding plates, driving rollers, braking rollers. Jaha du, nu har du plockat fram några nya metallbitar att visa mig, men jag är mest nyfiken för tillfället på den här vätskan här i, som jag förstod på ditt snack här innan vi började spela in, att jag inte ska stoppa fingrarna. Här är en väldigt aggressiv kemikalie som är aggressiv mot aluminium. Och jag tänkte att jag skulle stoppa ner dem här, vad som händer när man har väldigt hög basisk lösning, ska du se. Och detta är alltså en obehandlad aluminiumbit och en bit som ni har ytbelagt. Precis. Och det man ser direkt väldigt tydligt att den ena här vid den obelagda detaljen, den börjar ju nästan koka i det här vattnet eller ett rengöringsmedlet. Eller. Men nu kanske jag är lite slö här som inte riktigt hänger med. Man stoppar väl inte ner maskinen i en sån här frätande vätska? Nej. Oftast när det ska gå som snabbast i produktionen så vill man inte stanna och rengöra manuellt, utan då gör det på plats. Allting sker automatiskt. Alltså utan att öppna maskinen? Precis, det är automatiskt. Både sur och basisk rengöring. Och då används aggressiva kemikalier för aluminium. Och därför har vi tagit fram det här testet just för att illustrera hur goda korrosionsbeläggningar vi kan då göra åt kunderna. Geyer Niro is a global company working in a number of different fields. One of the fields is the manufacturing of parts used in flue gas cleaning. How much of a help has improved corrosion protection been? Efter i mange år at have opereret på det amerikanske marked og det europæiske marked uden nogen nævneværdige problemer, der oplevede vi, da vi bevægede os ud på nye markeder i Kina og Sydamerika, der oplevede vi, at der var ganske høje indhold af klor i røggassen.
Efter ganska kort tids körsel var det mycket, mycket klart att vi hade några stora korrosionsproblem. Och det blev vi självklart nödt till att ta hand om och finna en lösning hurtigt på hur vi kunde undgå de här korrosionsproblemen. Och vi undersökte marknaden och fann att ett samarbete med Impreglon var det riktiga för oss. För att efter att vi startade med att impreglonbehandla nu, är vi sluppet helt för de här korrosionsproblemen som vi har sett tidigare på marknaderna i Kina och Sydamerika. Först och främst så bevarar vi vårt goda renommé i förhåll till våra kunder. Det är ju den största gevinst för oss. Konkret har vi haft ett projekt i Sydamerika, hvor vi efter meget kort drift, 6 måneder cirka, har haft nogle kraftige korrosionsproblemer, og vi har været nødt til at erstatte de gamle skørt, som ikke var impreglonbehandlet, med nye impreglonbehandlede skørt, og det havde jo en direkte omkostning for os på 200.000 danske kroner. Nu har våra aluminiumbitar, den ena behandlad, den andra obehandlad, stått i det här badet en timme. Vi kan väl ta och kika vad det har fått för effekt på den obehandlade biten. Ja, som vi ser här vid så har det ju försvunnit en hel del aluminium och det har ju förödande konsekvenser ute hos kunden om maskindetaljer skulle börja rosta på det här sättet när man använder basisk rengöringsmedel. Och du förespråkar förstås då att det ska vara utbehandlat på ett korrekt sätt. Då kikar vi på hur den biten ser ut. Som man ser på den så har det inte blivit någon som helst korrosionsangrepp på den detaljen. Så med rätt ytbehandling så slipper man oroa sig för korrosionsskador. After an hour in the bath, the aluminium part shows signs of serious corrosion. Almost a millimeter has disappeared. The coated part is completely unaffected. Effective corrosion resistance is useful in aggressive environments like flue gas cleaning systems, engine parts, offshore parts, reactor vessels, autoclaves. Och nu var det väl dags att prata om det som på ren svenska heter nonstick. Det får du förklara lite grann för mig. Ja, det finns ju lite olika typer av nonstick. Det vi har framför oss här tänkte jag börja med i alla fall att illustrera lite hur det kan fastna på valsa och rulla och sånt när det gäller lim och etiketter och sånt. Men alltså själva begreppet nonstick är alltså att inte fastnar. Och då har vi ju då en belagd yta och en icke-belagd yta. Du kan väl börja med att sätta den på den. Där nere va? Yes. Så, där sitter den bra, tror jag. Ja, du kan ta väck den. Se om du går för väck den. Hallå ja. Alltså, jag får knappt väck den från fingrarna. Nej. Men där så fanns inte en chans att den fastnade. Nej, men du ser den nästan trillar av. Ja. Pressa på den lika fint där. Och så ja. Sen är det bara att ta av den där. Ja, det går ju knappt att få upp. Nej. Okej, så detta kan alltså bli resultatet där du har problem med lim. Precis. The label does not stick to the roller because it is coated with silicone FEP, which has excellent non-stick properties with, for example, adhesive, bringing obvious benefits. Det här är alltså printmaskinsfärg. Så när man ska rengöra snabbt i tryckerier så rekommenderar vi oftast att man belägger färgkärl och sånt här. Och då har vi ju då, för att illustrera, en obelagd och en belagd som vanligt. Då testar vi. Detta ska alltså illustrera den inre ytan på kärlen som håller färgen. Ja. Hallå ja. Ja, det ser ut som när man har tvättat och vaxat bilen ungefär. Vad är det som gör att det blir en sån effekt då? Vi kallar det att den är hydrofobisk. Att det är som du sa själv, en liten nyvaxad bil hela tiden vill bara pärla sig. Vilket gör att när du då ska rengöra ditt kärl, då är det bara varmvatten av och sen så in med det igen, starta produktionen. Du får inga färgmixningar, du får bara den färgen du behöver. The extreme non-stick properties of the FEP prevent the ink from sticking.
Nu lämnar vi printerfärgen och kollar in det här som jag ju faktiskt förstår är ja, vanlig deg som man kan baka ihop hemma. Men vad är då poängen med den här? Ja, alltså problemet är ju att den sitter fast. Produktionsstopp helt enkelt? Ja. Fast sen å andra sidan, det märks ju att det här är en obelagd yta på den här metallen. Vi kan ta och kolla in hur det ser ut i verkligheten med belagda kärn. Certevindica is a bakery operating round the clock at a fast pace with three shifts. At the start of the baking process, the prepared dough has to be transferred from one container to another. This used to be problematic. Det är ju 200-300 kilos degar vi arbetar med. När man hissar upp en sån gryta och den ska ner i en trätt och det inte kommer någon deg i trätten, så är det ju rätt så tufft att klättra upp en trappa, ta ner, försöka dra ner den på hand. Och det sitter ju jättehårt i grytan för att den inte är behandlad. The dough comes off easily after the container is coated. Degresterna satt ju kvar i den icke-behandlade grytan innan. Så man fick ju skrapa rent, torka rent. Det tog ju ett par minuter. Men nu när den är ytbehandlad så slipper det allt det. Du kanske möjligtvis får torka av lite grann bara. Men det är inte sånt som sitter fast i grytan, utan det är bara att ta det lite snabbt. Så vi jobbar ju 7 dagar i veckan och vi är 3 skift. Så säg att jag sparar ungefär 10 minuter och en kvart på mitt pass. Samma på nästa och nästa. Så blir det ungefär 100 timmar om året. De minuterna i ett bageri är ju värda ganska så mycket. För att det är ju en stressig miljö. För att som sagt, minuterna är dyrbara. Good non-stick properties are useful in dough containers, hoppers, molds, plates. Så har vi visat att tillverkningsindustri i hela världen drar nytta av Impreglons ytbehandlingsmetoder. Oavsett om du har en ny eller gammal detalj så blir den som original, fast bättre.